Ja, han stod precis på vägen. Trodde jag var smart när jag gjorde slut. Räknar efter dig om du står jag här utanför din dörr. När jag nu ringer på, öppnar du då? Eller vill du att jag ska gå? And pink shoes. What will happen to? Vad ska hända med dig? Huh? Ja, vad ska hända med dig? Are you a guide dog? That's great. We love them. Eller hur? Ja, we love them. Scooby-Doo. Ja, Scooby-Doo. Scooby-Doo. Bath? 9 weeks. It's nice to have a bath. Warm spa bath, dog spa. Nice dog. Oh, kiss. Good dog. Good dog. Take a pee on the lounge. Mata. Vad heter? Gräsmattan. And, vad heter gräsmatta? Mm. Smell good. Shoe killer. Woo! Oh, it's so fine, so. Yeah, it is. He's double size than 8 weeks, I think. Roffe.
12 veckor, 12 weeks, 3 months. Oh god, oh! Flyg vilda fågel, flyg du som kan. Hade jag dina vingar, då flög jag min väg och försvann. För en tid, för att besinna, besinna vad jag vinkar kan bli. Men jag har ingen vild fågels vingar, så jag står där jag står still. Flyg vilda fågel, flyg du som kan. Hade jag dina vingar, då flög jag min väg och försvann. Där ovan träden är sikten fri, högt ovan marken. Fjärran från din kärlek, kopplet kanske. Där uppifrån, sett från molnen, syns allting i en annan dimension. Uppifrån, sett från molnen, synes problemen anta mindre. Oj, nu vart det skakigt här. Oj, Uffe! Flyg mot dig. 15 weeks. Flyg du som kan. Hade jag dina vingar, då flög jag min väg och försvann. Flög jag min väg och försvann. Flög jag min väg och försvann. Now he's 4.5 month old, weight 14.5 kilo.